Nu är någonting helt annat. Om jag gör så här, Jenny, att om jag tar på mig de här, så och sen håller jag en lite fet penna. Vem tänker du på då? Vem är det jag försöker vara? Då tänker jag på en annan kollega som brukar sitta på den här platsen. Ja, Steffo Törnqvist. Jag försöker se ut som dig här precis nu. Min stora idol. Hur går det bra? Du får äta upp till lite, Anders. Men du, det är en ny studie som visar att glasögonbärare är smartare. Det är ett forskare vid universitetet i Edinburgh som har samlat in genetiska data för 300 000 individer i åldrarna 16-102. Och där kommer man ju fram till att de som bär glasögon är smartare. Ja, vad tycker du om det, Steffo? Stämmer det? Ja, det kan ju tyvärr inte gälla mig. Jag bär ju glasögon, men jag är ju så osmart. Jag hittar ju inte ens mina vanliga glasögon nu på morgonen. De här är progressivt slipade. Jag var tvungen att ta dem för att få på telefonen här. Såg du de där glasögonen? Nej, men jag var ju tvungen att ha några för att få på telefonen här när du skulle ringa. Ser du någonting utan glasögon, Steffo? Nej, nästan ingenting. Jag är astigmatiker, översynt och gammal. Illa, men prisbelönt i alla fall. Pris. Du på resande fot, vad är du gör för någonting? Jo, men Jenny och jag porträtterar ju samtliga partiledare här inför valet. Och just nu på morgonen så är jag hos Ebba Busch Thor, eller det är ju inte än. Jag är i Uppsala på hotellet. Men jag får bli fel här, va? Vi är ledsna att vi störde, Steffo. Men vi kanske ska lämna. Glöm inte glasögonen idag. Nej, glöm inte glasögonen. Nej. Ha det bra. Ja, det är bra. Ja. Oops. Så kan det gå ibland. Ja, så kan det gå.